Sverigedemokraternas kvinnoförbund och det är valår och Sverigedemokraterna går ju enormt starkt fram i opinionsmätningarna nu. Vad tror du att det här beror på? Det beror på ett fruktansvärt tålamod och på bra politik. Vi har lyft problem som finns i samhället som folk kan identifiera sig med, som folk verkligen ser i sin vardag, och vi har vågat att ta tag i dem och lyfta upp dem. Och det har vi gjort enträget hela tiden, och jag tror att det är nu som folket ser att det är vi som har lett utvecklingen på jättemånga frågor, och vi har visat att vi är ett stabilt parti som har bred politik och ett parti man kan lita på, att vi står för det vi säger. Mm. Ett annat glädjande besked är ju att vi också går starkt fram bland kvinnor nu. Är det någonting som har hänt i samhället eller är det någonting som vi har gjort annorlunda? Vad tror du? Jag skulle vilja säga att det är både och. Dels så har det ju skett en utveckling i samhället där man kan, om vi tänker på vårdfrågor och så här, att det, vi har en vård som vi inte är riktigt vana vid, utan vi har haft Europas bästa sjukvård tidigare. Nu har vi nästan Europas längsta vårdköer, och det är klart att de frågorna påverkar. Sen har ju partiet också arbetat medvetet och strategiskt med att få fler kvinnor till att välja Sverigedemokraterna och dessutom bli aktiva Sverigedemokrater. Och jag tror mycket handlar om vårdfrågan, för den kan man verkligen relatera sig till. Vårdfrågan, skolfrågorna, funktionshinder, politiska frågorna. Det är jättemånga frågor som har varit i ropet nu, och där vi faktiskt ligger i framkant och skulle vilja säga att vi driver nästan den politiken framåt. Vi tvingar de andra till att hänga på, helt enkelt. Så att jag tror det är en kombination av många bra saker, men framförallt ett målmedvetet arbete på båda fronter. Finns det några specifika politiska strömningar från de andra partierna till Sverigedemokraterna som man kan se just nu? Ja, i senaste undersökningen så kan man ju säga att det är framförallt kvinnor från S. Och det faller sig väl kanske ganska så naturligt, därför att det är ju de i regeringsställning som har svikit många av kvinnorna och de frågor som kanske kvinnorna främst engagerar sig. Jag tänker på vården, funktionshinderpolitiken igen, och skola, tryggheten, alla de här frågorna, eller egentligen alla frågor, så känner de sig svikna, och jag tror det är en stark bidragande orsak. Trygghetsfrågan också kanske, det är ju en enormt viktig fråga just nu som Sverigedemokraterna har drivit och som jag antar också berör väldigt många kvinnor. Ja, absolut, och det var lite den jag syftade på när jag säger att vi har lyft frågor som från verkligheten. Och det är klart, trygghetsfrågan, det är våldtäkt och det är otrygghet. Folk vågar inte gå ut på kvinnorna, och det är klart att det är kanske framförallt kvinnor som känner denna otryggheten. Så att vi har varit tuffa där från början och sagt att vi vill komma till rätta med de problemen, tror jag är en viktig bidragande faktor. Och hur kommer kvinnoförbundet att arbeta framöver i valrörelsen för att nå ut till ännu fler kvinnor? Vi kommer fortsätta det arbete som vi har börjat med, att rekrytera fler kvinnor till partiet till en början med. Och där har vi lyckats väldigt bra, både vi och partiet gemensamt. Vi hade senast nu i helgen en utbildning för nya kandidater, för tjejer och kvinnor som tänker ha kandiderat till olika poster nu till efter valet. Och då hade vi 100 stycken som vi utbildade. Och det är ju en del av vårt arbete, att se till att kvinnorna kan, vill och vågar. Och sen så handlar det om att synas ute på gator och torg och driva sverigedemokratisk politik. Det är inte så att vi går ut och driver vår egen politik, utan här har partiet landat helt rätt i alla frågor, och den ställer vi oss bakom. Så att det är bara ut och köra hjärnet med partiet. Spännande. Tack Carina. Tack.